Men först så ska jag gå bort till en kollega till mig som tittar mycket på programmet och blev väldigt nyfiken av just det här med vegantemat. Och det är Agneta Sjödin. Så här kanske vi mest är vana att se henne. Här inne så behöver vi någon... Ja, Agneta som också har intresserat sig mycket för hälsa, vad man äter och inte minst hur man rör sig. Ja. Välkommen hit! Tack, Manu. Agneta. Tack. Nej, för jag, och du pratade om det här. Ja. Med hur man reagerar på föda. Och du har redan tagit några steg i ditt liv och tagit bort vetemjöl. Ja, jag började i april. Jag läste en bok som inspirerade mig väldigt mycket. Så i april så slutade jag med vetemjöl, mejeriprodukter och rött kött hade jag slutat med sedan en tid tidigare. Ja. För det kände jag att jag inte mådde bra av. Det var lite för hårt smält för mig. Så jag la om väldigt mycket och det var ju en helt ny värld. Det var ju massa nytt som jag skulle lära mig. Om man tar bort vetemjöl så försvinner ju en stor del av det som jag var van med. Kanelbullarna och såser och mycket mer än man tror. Jättemycket. Men du, hur mådde du när du tog bort de här sakerna då? Alltså jag kände ju ganska snabbt kände jag att jag kände mig mycket lättare på träningen. Jag hade mycket mer energi. Men sen var det ju också magen. Det blev mycket mer grönsaker för mig också, precis som du sa. Jag köper ju såna här, man kan köpa en extra enzym som man kan ta som hjälper till också om man äter väldigt mycket och man slipper det här pruttandet. Mm. Men jag vet, det blir ju den reaktionen. Men sen så blev du trött. Ja, men sen var jag trött, men jag tror att det var något annat. För jag har precis fått mina värden. Jag var på en hälsokontroll och jag har jättebra, jättefina värden. Så att det, man kan vara trött av andra anledningar också, du vet. Ja, jag tänkte att Stefan som är här, kan du komma Stefan? För jag vet att Agneta var nyfiken på en hel del saker. Du ska göra en jättekraftsamling. Ja, alltså tjena Stefan. Mm. Hej. Om nu allt blir av. Vi letar ju sponsorer och sådär och vi ligger ju liksom i startgroparna för den här. Det är jag och två kompisar. Det är Måns Möller bland annat och Christer Skog som du känner som är gift med Pamela Andersson. Som har jobbat mycket med längdskidåkning och varit förbundskapten där tidigare. Ja. De ska cykla kust till kust i USA. Nu är vi nere på södra för vi måste göra det här i vår och då är det snörisk om man åker för långt norrut. Ja. Så att nu är vi söderöver och då är det Kalifornien till Jacksonville just nu. Det här är och ju liksom... du ska hänga på? Och jag ska hänga på. Aha. Det här är ju någonting... Det blir varmt vissa bitar. Det blir varmt vissa bitar. Vi kör typ från mitten av april till mitten på maj. Sen har vi tänkt att vi skulle hinna med det här Gran Fondo-loppet i New York som är ett cykellopp på 16 mil. Innan med det också. Innan. Men Agneta, nu när du har Stefan här... Nej, det avslutar vi med. När du har Stefan här så undrade du väldigt mycket om man äter den här typen av kost. Ja. Vad ska man tänka på för att bygga upp sig? Ja, framförallt tänker jag väl på att det är ju en väldigt lågintensiv träning vi håller på med. Vi kommer ju inte göra det här som någon sorts race utan vi kommer ju liksom att ligga på ett snitt på 25 kilometer, inte vet jag, men man ligger i ett snitt sådär. Och då är det blir en förbränning. Och jag tänkte jag vill ju inte förlora för mycket vikt. För jag märkte ju att när jag slutade med vetemjöl och mejeriprodukter så gick jag ju ner. Sen har jag stått stadig på samma vikt under en lång period nu. Så det är inte så att jag fortsätter att gå ner i vikt. Nej, men det är ju, en del går ju över till den här kosten just för att man vill gå ner i vikt, man hamnar i en sån fas och så vidare. Sen är det ju många som du säger att de mår bra på många olika sätt. Och en del mår faktiskt uppenbarligen bra av att ta bort vete från kosten på olika sätt. Mm. Vi vet inte så mycket om det. Men det som är svårt med det, det är att få till precis det du säger, det är att få i sig energi. Hela vårt samhälle, om man säger så, är ju byggt kring vete, spannmål, vi ska äta bröd, vi äter allting, det finns mjöl i allting och så vidare. Så där får man faktiskt tänka till ordentligt. Vad skulle du rekommendera att man... Alltså, i det läget, om du sitter och cyklar så där, man ska äta, hirs är ju fantastiskt bra. Mm. Det är någonting som folk glömmer bort om man ska tippa. Som är någon slags korn? Det är som en korn, det är ungefär som ris, fast små gula korn som är som enormt näringsrika. Chiafrön är bra. Ja. Det är också bra. Ja, det finns jättemånga såna här saker som inte vi är medvetna om som väldigt stor del av världen egentligen äter som basföda. Det är vi som är väldigt fokuserade på spannmål och vete. Men Stefan, vad är det de innehåller? Är det energi? Det är energi. Det är precis som ris, spannmål. Det är en typ av spannmål kan man säga, fast en annan typ, lite mer näringsrik skulle jag vilja säga. Eller mycket mineraler. Mer näringsrik. Och sen det finns quinoa är ju en sån där sak som man ska stoppa i. Men man, framförallt så skulle något kolhydrat. Kolhydratsliknande om man ska ha det och sen fett, nötter. Nötter. Nötter, avokado. När du cyklar, avokado är perfekt.
Så du ska ha alltid när du cyklar där en näve med nötter. Du får ha det som bas. En annan grej som är jättebra, det är sesammjöl. Du kan göra sådana sesamnäringskakor. Alldeles utmärkta. För de flesta så här typ av powerbar som man äter, de är ju fulla med såna här andra typer av vete och den typen av mjölk och så vidare. Men sesam, såna här, finns det massa olika. Själv också. Det kan man baka själv. Jag bakar rätt mycket hårdbröd själv faktiskt. Ja, det är perfekt. Sesam med honung. Du ska se upp för att en sån här ansträngning gör man av med väldigt mycket. Det är lite... kan du säga vad finns i sesamfrön som är viktigt? Det finns järn, zink till exempel, och det finns protein också. Mer protein än till exempel spannmål. Det är väldigt näringsrikt. Är det mer lättsmält det här så att man ska äta oftare om man ska göra en sån där lågintensiv påfrestning? I det här läget så får du se upp med att inte äta för mycket råa grönsaker. För det funkar inte, för du får inte i det. Du blir mätt för tidigt. Det är det stora problemet när man hamnar i... Det är... Om jag mixar då, om jag kör som... Jag ska ha med min mixestav. Jaha, du har det. Ja, det är perfekt i så fall. För då får du ge dig drickande. Och sen, för det är ju det du pratar om, du hade varit trött och så vidare i det här. Och nu vet ju inte jag om det, kan ju som du säger, finns massa olika orsaker. Men det är inte ovanligt. Man byter kost och till en sån här grönsakskost. Och så tänker man inte på det, för det är svårare att få i sig tillräckligt med energi. Mm. Och väldigt, väldigt många, inte minst idrottare, ligger lite under sin normala, och så blir så är man övertränad, och då är det ofta att man äter lite grann. Det räcker med att du bara äter någon 100 kilokalorier under lång tid, så blir man trött till slut. Det kan vara orsaken. Du får ta kontakt med Lars Frölander som var här. Han är expert på det. Broccoli och spenatsoppa typ 2 liter på morgonen till frukost. Oj, fast han är det är ju då mixat. Jag, av elitidrottare faktiskt, har mätt upp som har ätit mest energi till trots att han äter sån kost. Så det går. Men då är man ska vara väldigt kunnig. Och när du ska ut på det där, då måste du tänka det för ordentligt. Ingen tvekan om det. Vi måste nästan ha ett separat möte, du och jag. Vi försöker få till det. Jag tror jag kan ge dig lite bättre tips. Vi får ha det, och vi kan väl också säga att det går att mejla in frågor om ni har precis samma funderingar som Agneta har. Därför att det är många som undrar över de här sakerna och som tränar. Lycka till, vi ska följa dig. Ja, vi måste se hur det går. Vi ska få i ordning på allting först. Vi måste få in liksom sponsorer. Det är mycket som ska liksom falla på plats innan man gör en sån här sak. Kul. Men kom ihåg det där med energi. Förklarar du inte den delen, det är A och O. Se till att du får energi. Då klarar bra. Du det. Bra, och det här leder tanken faktiskt över till nästa ämne. För att jag vet att du har andra grejer, så vi ska släppa det, Agneta. Du får gå in och titta på playsen efteråt. För det handlar om vårt immunförsvar. Och då är det inte bra att träna alldeles för mycket heller. Utan man ska både tänka på träningen och maten, så håller man sig frisk hela hösten.